Hej allihopa, Mikko här. Idag tänkte jag göra en lite annan typ av video. Istället för att ni ser mig hela tiden, sitta och prata, så tänkte jag ta lite hjälp av min dator här för att beskriva dagens ämne då. Det jag egentligen har försökt att göra här är att jag får ju väldigt mycket frågor om hur man fiskar olika vatten, vad man ska ta hänsyn till. Hur funkar det med det pelagiska fiske? Hur ska jag fiska en grundsjö, en näringsrik sjö, en karg sjö? Jag har sik i min sjö, hur ska jag göra? Och så vidare. Och det här är frågor som är väldigt svåra att svara på, så jag tänkte att jag försöker beskriva hur jag gör och hur jag går tillväga med när jag fiskar ett vatten. Så för att försöka göra det här någorlunda enkelt eller lite enklare att förstå, så har jag försökt att göra det här som en pyramid då. Där målet med den här pyramiden är exemplet jag byggde den ut efter att man ska fiska ett helt nytt vatten man aldrig har varit till, och man ska göra allt jobb själv. Men du kan använda den här pyramiden när du ska åka iväg och tävla på ett vatten som du knappt har fiskat i livet. Du kan gå tillbaka och göra det här på dina hemmavatten som du har fiskat i 10 år redan. För att när du går igenom alla de här stegen så kan du alltid upptäcka någonting nytt och bli ännu mer effektiv. Så vi får se om det blir långtråkigt eller inte. Det blir förmodligen rätt så lång video, för det är mycket att täcka in. Jag kommer inte gå in i så här superdetalj på alla de här delarna, utan jag har tänkt att det ska vara så här övergripande hjälpmedel för att man ska kunna börja bli mer kunnig och effektiv i sitt fiske. Och verkar det finnas intresse för det här, så har jag tänkt att jag ska fortsätta och göra en serie med videos där jag beskriver de här olika momenten, att jag går in lite mer i detalj i varje enskild sak. Så vi sätter igång här på en gång då. Vi ska till en ny sjö som vi aldrig har fiskat i. Hur går jag tillväga? För det första vill jag bara nämna att det är väldigt sällan jag bara väljer ut en sjö och bara åker dit på ren måfå. För det är svårt. Det är svårt att lyckas. Vill jag satsa på ett vatten, så försöker jag redan hemma innan jag åker ut på vattnet, så försöker jag göra så mycket förarbete som jag någonsin kan. För att när jag väl kommer till vattnet så har jag hum om vad vill jag åka och titta på, vilka områden vill jag loda, vart tror jag ska fiska, vart ska jag lyckas och hur ska jag förmodligen fiska den här sjön. Så vi sätter igång. Längst ner i pyramiden, första raden här, grunden, alltså en första blick på sjön. Det är ju egentligen det mest grundläggande. Vi börjar bygga upp en plattform så vi får ett generellt kunnande om vattnet, och så försöker vi smala av, pinpointa hur vi i slutändan ska fiska den här sjön. Då sätter vi igång här. Första rutan jag har skrivit här är: vad är det för typ av sjö? Är den karg, näringsrik? Vad är det för siktdjup? Allt möjligt sådär. Så det här är egentligen det mest grundläggande. Det finns ju några få typer av sjöar. Visst, alla sjöar är olika sådär, men här tar jag reda på: är den väldigt karg, klart vatten? Är den väldigt djup, eller är den väldigt grund, eller är den väldigt vegetationsrik, näringsrik och så vidare. Redan där så börjar jag skala ner, för det är det handlar om, att vi ska försöka bryta ner den här sjön för att veta hur vi ska fiska den. Och har man inte fiskat så länge, så blir det ju svårt, för att mycket av det här kräver ju att du har erfarenhet och rutin om att fiska ett gäng olika vatten, så att du kan liksom till exempel titta på en karg, klarvattensjö, då kanske den påminner lite om något vatten du har fiskat tidigare. Då har du kunskapen att du kanske ska fiska pelagialt där eller så vidare. Men det är det första vägskälet jag gör. Här får jag ju bort liksom 80% av mina teorier, för att nu bryter jag ner att till exempel det här är en grund slättsjö ute bland åkrar, väldigt mycket näring på grund av övergödning, för att det ligger åkrar runt. Förmodligen kan jag då förvänta mig väldigt mycket växtlighet. Djupområdena är kanske inga alls, eller väldigt flacka partier, så att mestadels av gäddorna kommer förmodligen vara kanske lite grundare inne i vegetationen, för att där kanske det är mycket brax, sutare och så vidare.
Förresten, den här pyramiden kan ni ju använda även till abborrfiske och egentligen alla arter som ni fiskar efter. Men jag fokuserar på gädda och borre. Så går jag vidare till nästa här. När jag har förstått vad det är för typ av sjö så börjar jag titta på vad det är för maxdjup i sjön. Och vad det är för medeldjup och liksom djupförhållande. Och med det så menar jag att till exempel det finns sjöar som är 5 kvadratkilometer stora, så när du googlar den så står det att den har ett maxdjup på 23 meter. Men då kanske det är bara en liten fläck i mitten av sjön som är 23 meter och allt annat är, säg 95% av ytan är väldigt, väldigt grund med mycket gräs. Och säg att det här gropen är en dyhåla helt utan struktur, väldigt flacka kanter och sådär, då kanske det inte är intressant ändå fast den är djup, för att djupförhållandena talar mer för att det är ett grundfiske som gäller här. Så då vet jag vad det är för typ av sjö och så börjar jag bygga mig en bild om vad är det för djup vi har att göra med, och det kan du ta hjälp av djupkartor om du hittar det. Annars kanske du kan googla namnet på sjön och hitta från Länsstyrelsen eller någon uppgifter om djupförhållandena. Man brukar kunna hitta någonting. Även satellitbilder kan ibland hjälpa och titta på hur det ser ut. Här har jag en satellitbild på måfå taget ute på Mälaren någonstans. Så här är vad jag pratar om djupförhållandena. Att, här ser jag att det är väldigt kuperat. Vi har väldigt djupa hålor. Vi har mycket djupa kanaler som går mellan öarna här. Vi har mycket grynnor och så. Så det här är en väldigt kuperad, varierad botten. Så här finns det massa möjligheter att ta hänsyn till. Nästa steg därifrån är inlopp och utlopp. Det tar jag reda på genom att jag går in på till exempel Eniros satellitbilder och så tittar jag på sjön. Vart är inloppen av sjön, om de finns, och utloppen. Och så tittar jag på inloppen och utloppen både till antalen och sen storlek. Är det bara små diken och bäckar som rinner till, kanske de inte är så intressanta till ditt fiske. Däremot kanske en sjö har en stor å som rinner ut så det verkligen trycker vatten där vid inloppet i sjön då. Då är det väldigt intressant. Och då tar jag ju också självklart hänsyn till, då tittar jag ju på själva ån också på satellitbilder och försöker få information att vart kommer den ifrån? Den kanske kommer från en annan sjö som är av intresse för din sjö. Till exempel, vi tar ett enkelt alternativ där, att sjön ovanför har regnbågsodling. Så det kanske kan smita regnbågar och ta sig ner i ån och till din sjö då. Eller så kanske det kommer en massa näring på grund av odlingen där. Överhuvudtaget alltid bra att titta på vad är det som förbinder liksom vattensystemet. Hur kan det påverka ditt vatten? Sen tar jag också hänsyn till topografin. Liksom, vart är inloppet benäget i den aktuella sjön jag ska fiska i? Hur kan den påverka mitt fiske? Ligger den i närhet? Ligger den i en vik med mycket vegetation? Kommer den rätt ut på någon stenram eller vad som helst? Viktig information. Så ta hänsyn till in- och utlopperna. Finns det tillgång till djupkarta, satellitbilder? Det här är någonting man använder väldigt mycket redan hemma. Bland det första jag gör när jag har tagit reda på vad det är för typ av sjö så börjar jag studera den med hjälp av satellitbilder oftast. Eller egentligen alltid. Satellitbilder kan avslöja, du kan se gräs där. Jag tror jag har en bild någonstans här. Här till exempel har vi satellitbild. Och börjar vi zooma in så kan vi ju se att det finns väldigt mycket växtlighet i den här viken. Det finns till och med fickor här bakom där fisken kan ta sig in bakom, så att när du kommer och driftar här så vet du om det för att du kollar med satellitbild att just det, man ska kunna fiska där inne också, så du kanske kan forcera in båten någonstans. Och så ser vi liksom att det ligger växtlighet lite överallt här. Alltid bra att ta hänsyn till. Satellitbilder avslöjar mycket, och många gånger då kan du också räkna med att det du ser på satellitbilden att växtligheten tar slut här. Men det kanske också betyder att här är det lite djupare, så det är mer djupväxande växtlighet här som bara inte syns på satellitbilden. Så på det här viset så hittar vi växtlighet som vi sen under räkfiske vill åka och titta på de områdena, så vi får en rejäl bild. Vi kan se
på ekolod om det finns gräs här ute, om det finns betesfisk och så vidare. Men med hjälp av satellitbilder så börjar vi bryta ner sjön, att vart finns de här intressanta grejerna. Sten går också utmärkt att se. Här har vi massa uddar och öar och grynnor här ute. Och tittar man noga så ser man ju att det finns ju sten lite överallt. Och ser det ut på det här viset så är det också så att de stenarna som ligger lite djupare, det är inte säkert att det syns på satellitbilden. Så det här området, här skulle man kunna tänka sig att det ligger mycket mer sten än vad man tror här runt omkring. Så det här skulle vara ett område jag skulle vilja åka och loda såklart för att verkligen hitta fisken, strukturen och sen om det nu är någon fisk. Så satellitbilder hjälper väldigt mycket där, och du kan även hitta broar, bryggor, hamnar, liksom vad som helst som är av intresse. Så skanna igenom hela sjön på satellitbilderna. Vart är det här som du kan se, det här grunda fisket och det som du kan se uppenbart, det kan du ta hjälp av satellitbilderna. Sen när det är det djupare fisket som gäller, då är det oftast djupkartor. Ibland finns de inte. Då får man ju själv åka ut och loda sen då och försöka räkna ut att vart kan jag tänkas hitta intressant struktur. Men djupkartor är det ju många företag som tillverkar ekolod nu som har sådana här webbsidor. Till exempel så har Lowrance en sida, Social Map, där folk kan ladda upp sina färdiga djupkartor. Och Humminbird tror jag har likadant. Jag tror Garmin också har. Jag är inte superpåläst där. Men i alla fall, och det bästa du kan göra är ju att titta på bägge bilderna. Som här till exempel. Här har vi den här udden med öformationerna och de här friliggande grynnorna som satellitbild. Då får jag en bild av det. Och där har jag samma fast med djupkarta. Så då kan jag titta på de här grynnorna och hur ser det ut runt om. Och då ser jag att det här är som ett stort grundflak alltihopa. Men här på insidan mot de här grynnorna öarna så går det faktiskt in en djup ficka då, en potta som är mellan 6,5 och 9 meter. Du har en kant till 11 meter här. Så jämför satellitbilder till djupkartor så du får en helhetsbild. Då ska vi gå vidare. Topografin, då får jag här titta på, försöka hitta en överblick av en sjö. Att hur ser det ut med, finns det mycket öar, uddar, sund, vikar, grynnor. Så jag fortsätter att bygga med en bild av vad är det för typ av sjö. Är det här någonting jag kan titta från mitt tidigare liv historiskt och ta hjälp av andra vatten jag har fiskat. Så det här är otroligt viktigt, och topografin, det är ju inte enbart satellitbilder. För till exempel skulle vi kunna, vad ska vi ta? Vi tar Runn i Borlänge där vi bor. Vart är vi här? Ganska stor sjö. Men enklast tycker jag då att det är att titta med utan flygfoto först. Så här ser jag till exempel att Runn har väldigt mycket öar, väldigt mycket uddar som går ut överallt. Så där får jag en övergripande bild om det här, och nu vet jag att Runn är en stenig sjö och så vidare också. Så jag bildar mig en uppfattning om topografin. Och sen kan man ta hjälp av satellitbilder och zooma in olika områden och titta lite noggrannare på att okej, här verkar det vara mycket sten, mycket grunt. Här kanske det kan vara eventuella lekvikar någonstans. Här är det väldigt stenigt, kanske bra abborrområden och så vidare. Och topografin är inte enbart det du ser med ögat ovan ytan, utan topografin är även ska vi se vart det är Runn. Topografin är även djupkartan. Att hur ser topografin ut under ytan? Vart är djuphöljorna? Vart är grynnor, undervattensåsar, grundplatåer och så vidare. Så det här är ju allting sånt som är väldigt viktigt att ta hänsyn till när man bygger sin gameplan då. Och sista rutan här under den grundläggande är vilka arter finns det i sjön. Då försöker jag alltid ta reda på det liksom. Vad är det för arter som finns i sjön? Det kan vara ibland omöjligt att ta reda på, men många gånger om du googlar det så kan du hitta
information från VIS eller ja, Länsstyrelsens sidor, gamla nätprovfisken och så vidare. Kanske du kan ta reda på att ja, men det finns brax, mört, abborre, lake, löja och så vidare. Och det här är ju viktig information. Väldigt viktig information. Det berättar ju väldigt mycket till dig om hur du ska fiska. Dyker det till exempel upp att det finns siklöja eller nors där, då är det stora ledtrådar för dig att då kanske du ska vara sökare ut på djupet, för att många av de här predatorerna där gillar att käka den typen av fisk. Då vet vi vad det är för typ av sjö vi ska fiska. Vi vet om den är karg eller näringsrik, vi vet om den är väldigt djup eller om den är kuperad eller väldigt flack och grund. Vi har koll på inloppen och utloppen. Vi har byggt oss en uppfattning om att det är mycket öar, uddar och grynnor, så att då kanske vi ska fokusera på vårt fiske så där och leta strömmar och så vidare. Då ska vi försöka börja få en grundläggande förståelse för sjön, att hur ska vi tackla det här problemet eller pusslet framför oss då. Så först jag börjar tänka på då att okej, i den här typen av sjö som jag nu har förstått vad det är här nere, vad är det mest troliga att gäddorna äter? Vad är det mest troliga att abborrarna äter? Då tänker jag här under byten att jag försöker ta reda på att tror jag att de mest äter mört eller brax eller lake eller sutare eller öring eller sik eller nors och så vidare. Det berättar för mig väldigt mycket om hur jag sen tror att jag kommer att fiska. Än en gång, inte alltid lätt att ta reda på det här, och ibland är det också, ibland kan det vara så, det har hänt mig också, att jag hittar gamla nätprovfiskerapporter som är 20 år gamla, och så har de fått massa nors i en sjö. Och så tror jag att ja, men vad grymt, då finns det massa nors, och jag åker dit och ska fiska och leta reda på de här norsen, och de är svåra att hitta. Sen senare hittar jag information om att norsen har börjat försvinna de sista 20 åren och minska i antal, så att då är det kanske inte en faktor som spelar med lika mycket. Så försök att räkna ut vad är det de äter. Och då därmed blir det också, äter de troligtvis mycket smått eller mycket stort. Så är till exempel vissa sjöar, då kanske de stora gäddorna ute på pelagialen äter stor sik, öring, id. Vissa sjöar kanske de äter mycket stor brax, stor sutare, så det är stora beten. Då kommer det hjälpa mig att välja en strategi och vilka beten jag ska fiska, om jag ska pannbena eller om jag ska röra mig och så vidare. Finns det andra bytesdjur som kan ha avgörande betydelse för mitt fiske där, så till exempel om du fiskar mycket abborre och det är mycket kräftor i en sjö, så kan det vara att kräftorna är en stor del av dieten. Och här kan det också vara andra arter som är lite mer ovanliga, som säg ute i havet, så kan det vara många arter som spelar in här och kan påverka. Jag är inte jättepåläst i det där, men spigg och den typen av fiskar. En sak också att ta med här om du fiskar gädda är att många sjöar har sjukt stora mängder små och medelstor abborre. Och det är inte många som alltid tänker på att abborren i många sjöar är den primära födan för gäddan och även för gösar och även för stora abborrar. Så råkar du veta att det är väldigt mycket gott om abborre här, då kanske du börjar bygga din gameplan på att hitta abborren för att hitta gäddan. Är abborrarna ute på stengrynnorna, då ska du kanske söka den stora gäddan också i närheten. Vet vi mängden fisk och storleken på fisk i sjön och andelen stor fisk, det är bra att försöka ta reda på. Vet jag att jag ska åka till en karg sjö där jag på något vis har information om att det är svårfiskat vatten, för det är inte så mycket gädda där, eller att det är väldigt, väldigt få stora individer, ja, då kommer det påverka hur jag i slutändan fiskar. Däremot om det kanske är väldigt stora bestånd av medelstor och stor gädda, eller enorma bestånd av små gäddor men väldigt sällsynt med stora, så det är någonting jag försöker ta med i min beräkning hur jag ska fiska sjön. Sen beror det såklart också på om man tävlingsfiskar eller fiskar privat, val av taktik i slutändan
hänger ju väldigt mycket på det. Men försöka bilda sig en uppfattning om vad är det för, hur mycket abborrejädra finns det, alltså den art som vi är ute efter, men även hur mycket sik finns det, hur mycket mört finns det, hur mycket löja finns det. Liksom, det är bra att veta hur mycket föda de har. Strömmar genom vindar, inlopp, sund och så vidare. Strömmar är en väldigt, väldigt viktig faktor vid fiske i alla vatten. I sjöar finns det också strömmar. Man kanske inte alltid ser dem. Men de finns där och de påverkar otroligt mycket vart fisken är och rör sig och så vidare. Så strömmar försöker jag räkna ut redan och titta på kartor att vart är det troligt att det bildas strömmar. I en älv eller en å så är det ju ganska självklart, men i en sjö så kanske det kan vara utmanande ibland att räkna ut vart det är. Men det är så viktigt, för strömmar samlar skräp, men de samlar även näring och plankton och så vidare. Och de i sin tur samlar dit all småfisk som vill käka plankton och det här, och så kommer rovfiskarna efter. Det bildas strömkanter, det kan till och med bildas bakvatten. Vissa sjöar säger att de är väldigt breda och sådär, och så har du en ström igen och sen blir det midja i sjön så att det blir ett smalt sund, och kanske det trycker på rejält där. Då någonstans kring de där strömmarna kan det vara väldigt hett många gånger. Nu ska vi se vad det var jag tänkte på. Nu har vi flyttat. Ja, precis. Ett exempel skulle kunna vara att du har en stor öppen fjärd, säger vi här. Och så har du en kraftig vind från sydost som går mot nordväst här. Och då sätter det ju den här stora djupa vattenmassan i rörelse som sen kraschar och slår in bland alla uddar och öar här. Och då kan man ju tänka sig att vattnet tar den lättaste vägen. Så här skulle det kunna bildas lite strömmar, lite bakvatten runt de här uddarna här. Lika om vinden trycker vattnet hitåt så bildas det säkert lite strömmar runt de här, och då kan de i sin tur samla dit massa bytesfisk, gädda, abborre, allt möjligt. Så vindar, jag försöker titta på en sjö så här. Vart kan vindar bilda strömmar? Här kan det bli genomströmning för att det är djupt och blir som en trång passage. Men sen har du ju också försöka ta hänsyn till den naturliga genomströmningen av sjön, att vart rör det sig, hur går det igenom, vart kommer inlopperna och sådär. Och vissa saker så är det många gånger inte lätt att veta det här innan du väl är ute och rekar, men det är det vi håller på med här nu. Vi försöker bilda oss en uppfattning om områdena eller vattnena vi ska fiska, att vart kan det tänkas bilda strömmar. Sen åker vi dit under rekfiske och verifierar och kontrollerar det här. Ibland stämmer dina teorier och ibland gör det inte det. För strömmar kan vara knepiga och sådär, men väldigt viktigt att ta hänsyn till. Alltid sådana här uddar som går ut, de kan vara, framförallt om det är djupt vatten i närheten, där kan det trycka på rejäla strömmar så att det till och med syns i vattenytan. Så jag personligen tar enormt stor hänsyn till strömmar, både när jag fiskar älv och sjöar. Samma är det i havet också med ebb och flod, när det höjer och sänker och sådär, så bildas det ju strömmar på vissa ställen som kan bli heta. Älvfiske så är det mycket, jag tänker väldigt mycket på strömmar, men det beror ju ofta också på nivån i älven. Sänker de så det blir väldigt lågvatten, så blir det ju många ställen som är stillastående och oheta, medan när det är högvatten så blir annars oheta platser heta för att nu har det helt plötsligt genomströmning där. Så då börjar vi bygga upp en förståelse för vad det är för typ av vatten, hur själva fiskarna fungerar, hur fungerar själva vattnet. Vegetation, stenblock, alltså storsten. Försöker med hjälp av satellitbilder hitta de här först. Sen åker vi ut och letar reda på dem i verkligheten och kolla om vi kan hitta också sånt som inte syns på satellitbilder som ligger lite djupare. Väldigt avgörande, det vet ju vi alla fiskare att det här är väldigt avgörande faktorer när vi letar fisk. Träd, då menar jag
Till exempel, vart finns det mycket träd som kan ge lite skugga inom viss vik, men även satellitbilder kan avslöja vart det är mycket nedfallna träd och så vidare som ger skydd till fisken, och de är värda att kolla. Övrigt, det kan vara allt möjligt, hamnar, bryggor, broar, kraftverk, vad som helst som kan påverka fisket. Så då försöker jag hitta så mycket som möjligt genom satellitbilder av det här också då, som jag lägger på minnet sen när jag ska ut och reka då. Lämplig för spinn? Frågetecken. Områden för spinn? Frågetecken. Personligen så anser jag att du kan spinnfiska alla vatten. Det spelar ingen roll om du är mitt ute i djupan blå utan någon grynnor, ingenting, och det är djupt. Det går spinnfiska där, det går lyckas. Så ingenting är egentligen olämpligt, men de är mer eller mindre lämpliga. Till exempel om vi ska ta som exempel vad ska vi ta? Vi tar Siljan i Dalarna och jämför den mot Vänern. Så till exempel Vänern är lämpligare för spinnfiske genom att den har väldigt mycket vikar och grynnor och sådär, där det är enklare att hitta fisken och förstå vart man ska fiska, medan Siljan saknar mycket av det där, och det mycket av den stora gäddan där lever fritt ute i pelagialen över enorma ytor och flyttar sig med vindar och grejer, hur betesfiske rör sig. Går fortfarande alldeles utmärkt att stå där ute och spinnfiska på dem och lyckas också, men det är inte så lätt. Så när jag tittar på sjön, är den ens lämplig för spinn, eller kommer det här bli en tuff utmaning? Och tittar då på sjön, till exempel områden för spinn. Ja, tar vi då Siljan, då kanske inte jag åker ut där var folk trollingfiskar gädda, utan jag kanske är lite med närmare land, inom vikar, bland öar, grynnor, inom mellanskär och så vidare. Så jag försöker hitta områden som är lämpliga för mitt spinnfiske. Sen kanske med mycket rutin och träning på det här vattnet så kanske i slutändan också står och fiskar på de här stora fiskarna helt ute i pelagialen. Och fiska på pelagialen behöver man inte vara rädd för. I en mindre sjö så är det absolut inga problem att göra det, för att områdena är mer begränsade. Då kanske du har, säg, 300 gånger 300 meter där du tror att de är, medan Siljan kanske det ibland handlar om 5 gånger 5 kilometer där de är någonstans utspridda. Och så tittar vi självklart, det här kan ju redan många, vart finns lekområdena för gäddan och abborren och mörten och braxen och så vidare. Vi identifierar dem i sjön. Oftast kan man göra det med hjälp av satellitbilder och kanske med lite hjälp av djupkartor. Så brukar inte vara så svårt, med väldigt viktig information och veta det här, framförallt om man fiskar vår och senvår, så att man är i rätt ställen då. Så vi behöver inte säga så mycket mer om det. Går vi över till att nu vet vi vad det är för fiskar, hur sjön fungerar, vi har tagit hänsyn till strömmar, vart vi tror att fisken finns, vi börjar få en förståelse av djupförhållanden, allt möjligt som vi har gått igenom. Så då ska vi börja planera, hur ska vi nu börja bryta ner den här sjön, tackla den för att åka sen ut och provfiska och titta på den. Så en av de första frågorna som kommer i mitt huvud är vilket djup kommer jag förmodligen fiska på. Och genom att den här pyramiden är ju, jag sitter inte på datorn och tittar varje dag på den här pyramiden, utan det här är ju mitt sätt att försöka förklara hur mina tankegångar går när jag ska ut på ett nytt vatten. Genom att jag fiskar väldigt mycket i livet och intresserar mig väldigt mycket, så har man ju liksom skapat ett tillvägagångssätt och rutiner hur man tänker på nya vatten. Så här har jag bara försökt att gå igenom att ungefär hur går mina tankar när jag får ett nytt vatten. Då tar jag reda på där och så börjar jag bryta ner det. Och då kommer man ju ofta till den här frågan, vilket djup tror jag är mest lämpligt? Då vet jag att är en karg, väldigt djup sjö, näringsfattig, jag vet att det finns siklöja och nors och så vidare, då börjar jag förstå att här är det förmodligen pelagiskt fiske, där mina beten kommer fiskas hem mellan 2 och 6 meter under ytan, fast det kan vara 100 meter djupt, eller jag får till och med vara beredd på att gå ner och bottenstutsa ända ner till kanske 15 meter. Medan om jag åker till en sjö där jag tror att det mesta av gäddorna är inne i vassen och stubben och lite djupare växtlighet, så förstår jag att jag förmodligen som djupast kommer att fiska 2-3 meter. Så redan där har jag då
brutit ner sjön rätt så mycket, jag ratar väldigt mycket, jag börjar få en plan om hur jag vill fiska den här, hur jag verkligen tror att den fungerar. Och så börjar jag fundera på att fiskedjupet, är det årstidsbaserat? Det är det många gånger, inte i alla sjöar, men många gånger är det där. Och då tar jag hänsyn till när ska jag fiska. För till exempel tidig vår och under våren, lektider och sådär, så kanske i en sjö där jag normalt skulle välja att fiska väldigt djupt, så kanske jag är innegrundare än resten av året. Typ och storleken av beten. Här börjar jag fundera lite på vad är det för betestyper jag kommer använda. Vi har försökt att fått en förståelse vad de förmodligen äter, vad det är för djup, typ av sjö, fiskedjup, om vi kommer fiska vegetationssten eller pelagialt och så vidare. Så säger jag att jag vet att jag ska in och fiska grunt, då kanske det blir mycket att ta med sig mycket jerkbait, shallow-riggat gummi, spinnerbaits och så vidare. Ska ända in i stubben, jag tror att de är verkligen inne i spenaten. Då kanske jag tar med mig offsetkrokar så jag kan rigga upp någon gummibetes och spinnerbaits. Kanske till exempel väldigt utgående jerkbait som Rapala X-Rap Subwalk som går precis under ytan, eller till och med toppwaterbeten. Vet jag däremot att jag kommer fiska på siklöjestim, norstim eller ja, all möjlig djuplevande fisk, så kanske det mest blir att ta med sig till exempel peto med rippadapter, stora gummishads och tails som går att fiska djupt med tunga blyskallar och så vidare. Liksom beten som lämpar sig för djupt fiske, även djupgående wobblers. Pannben eller mobil, ursäkta ta en klunk vatten. Med det här menar jag att det här är också en väldigt avgörande grej för mig som jag tar med i planeringen när jag åker ut på en ny sjö. Och ni som har följt Pikefight och Perchfight och mig och Mattias i Team Rapala, vi pannbensfiskar ju ofta och gärna och fastnar liksom på en fläck vi tror på istället för att flacka omkring. Men när jag tittar på ett vatten så många gånger vet jag till exempel att men i den här typen av vatten så är det inte så mycket fisk, de lever ofta djupt, vi har hittat några grymma formationer eller struktur någonstans som vi verkligen tror på. Då kanske vi pannbensfiskar, står uppankrade där och fiskar ett par timmar på varje fläck och väljer ut bara 2 eller kanske 3 fläckar på hela vattnet som vi sen pannbenar oss igenom för att vi tror att det är så vi kommer att lyckas. Medan andra vatten så tror vi att där det till exempel finns väldigt mycket fisk, nu ska vi se, vet vi mängdfisk, storlek, att det finns väldigt mycket 90 gädda liksom, då, och att de framförallt lever kanske grunt och i gräs liksom över stora områden, då kanske vi väljer mobilt fiske, alltså det här som vi brukar säga hit and run och Tobbe säger running and gunning och så vidare. Så kommer taktiken bestå av att pannbena vattnet eller vara mobil och röra sig och söka. Tider på dygnet, det här kan ju vara svårt att veta förväg, för alla vatten har sina tider, men det är någonting jag försöker ändå liksom ta hänsyn till. Genom min rutin att jag fiskar mycket så försöker jag ta reda på, jag tänker på vilka arter är det jag tror att det är där, vilka ställen tror jag fiskarna kommer vara på. Då kanske rutinen kan avslöja att men då, det här kanske är en sjö som förmodligen funkar bäst på sommaren eller mitt på dagen, eller om det är gryning och skymning och så vidare. Och lika kan det här också vara årstidsbaserat. Till exempel supertidig vår. Vi säger att ett vatten som resten av, eller året runt egentligen levererar morgon och kväll, men supertidig vår kanske det är mitt på dagen som gäller när solen värmer lite. Så när vi ska sen ut och reka, så om vi tror att fisket är bra morgon och kväll, då under vårat rek så börjar vi att provfiska de områdena vi tror, genom att ha gjort det här förarbetet, är bra, så provfiskar vi dem på morgonen. Sen när vi tror att fisket är dåligt, då passar vi på mitt på dagen och lägga massor med timmar på bara åka båt och loda, åka och verifiera de här, att är det strömt där vad vi trodde, eller vart går strömmarna, hur ser nu den här vegetationen ut i den här viken, är den intressant eller inte, hur ser egentligen de här stengrynorna ut, hur såg den där hamnen ut där, liksom jag lägger massa tid där. Istället för att fiska så åker jag bara och rekar, och sen kanske jag avslutar med att fiska igen på kvällen när jag tror att det är som mest effektivt.
Temperaturer, olika vindar, regnpåverkan. Ja, hur kommer vattentempen här först och främst. Hur tror jag att vattentemperaturen i den aktuella sjön kommer spela in på mitt fiske? Och det beror ju mycket på vilken årstid jag är där. Är det supertidig vår så kanske jag letar i djupområden nära anslutning till lekvikar. Senare under leken och efter leken kanske vattentemperaturen och leken dirigerar mig mot grundare. Kallt på hösten kanske jag letar efter i de djupaste områdena i sjön, och mitt på sommaren beroende på vilken typ, ni vet, vattentemperaturen är ju väldigt viktig att ta hänsyn till. Så vilken tid på året ska vi åka dit och hur kommer det påverka fisket? Hur kommer olika vindar påverka den här sjön? Östlig vind mot västlig vind. Det kan ju vara helt olika fiskeplatser som gäller. Fisken rör sig, maten rör sig, strömmarna ändras och så vidare. Vinden i sig trycker ju näring in i vissa områden och så här. Så jag försöker också tänka på det när jag tittar på topografin för sjön och kartor, liksom att vilka vindar är lämpliga för de här ställena. Och så försöker jag liksom bygga upp en plan att är det nordan så börjar jag fiska där, är det sydan så börjar jag fiska där och så vidare. Och regnpåverkan är också en miljöfaktor, att hur kan det här tänkas påverka vattnet? För vissa vatten blir ju väldigt uppgrumlade om det regnar kraftigt. Och till exempel kan du ha tillopp, en stor å som rinner ner i en sjö, att när det regnar kraftigt och den stiger lite så drar med sig en massa skräp från land och pushar ut i sjön och det blir för skitigt där. Så att vissa ställen då kanske du ska sluta fiska vissa områden för att det blir för grumligt, eller så kanske du ska börja köra bling-bling som spinnerbaits eller rasselkammare och så vidare. Sen då börjar vi få en bra uppfattning om hur sjön fungerar, hur vi tror vi ska fiska, vad det är för beten vi ska använda, vad det är för bytesdjur vi ska imitera och leta efter och så vidare. Så då är det dags liksom att räkfiska. Och när jag är ute och räkfiska, så förutom att verifiera alla de här ställena vi har letat efter, till exempel vi vill åka och kolla hur ser det här gräset ut egentligen, hur ser det ut här bakom, är det något mer gräs här, hur ser de här grynnorna ut till exempel, vi tar någonting bara här, att hur ser det ut runt de här grynnorna. Under räkfisket då åker vi och lodar här, att vart går djupbranterna, hur ser det ut och så vidare. Och under räkdagen då åker man mycket båt och tittar på lod och tittar på vad du ser med ögat faktiskt. Så tänker jag också på timing, olika timing, typ att är det ett vatten som påverkas av ebb och flod eller höjs och sänks av något kraftverk och så vidare. Liksom kan det finnas några timingar där. Och med timing menar jag också att om du har ett hemmavatten så har du säkert lärt dig att nu den här tiden på året så vet jag att bästa chansen har jag på kvällen. Det är ju en timing. Om vi tar till exempel när jag gjorde livefisket med Fish Echo, då fiskar vi egentligen på timing. Då fiskar vi på brax som står mitt på dagen, djupt, och bara trycker i en djuphölja. Men när det börjar skymma så flyttar sig braxen från djup till grunt, och då står gäddorna där och väntar på dem på kanten och passar på att attackera dem. Så det här är timingen jag försöker tänka på under räkfisket. Kan jag hitta någonting som kommer hjälpa mig i timingen då? Timingen kan också vara att du var ute hela dagen där du har just inte sett någon bytesfisk någonstans, eller så att du hittar stora stimmelöja som hänger som bollar på lodet på djupt vatten. Men sen precis på kvällen när du ska avsluta sista timmarna, då börjar det vaka enormt mycket löja någonstans utspritt över något område på sjön. Då har du också hittat en timing där, att i det här vattnet då började det vaka jättemycket där, och så åkte vi över provfiska och loda och fick några gäddor eller abborrar, så vi vet att där aktiveras någonting för kvällen. För att dra ett riktigt bra exempel tycker jag själv angående timing, så är det när jag och Mattias fiskade World Predator Classic i Holland 2016. Då varje dag ska du fånga 3 abborrar så långa som möjligt, 3 så stora gösar som möjligt och en gädda. Och det är svårt. Visst, om det är ett supervatten och en superbra dag så får du alla 3 arterna till höger och vänster, men så var det inte, och det är sällan det är så, utan
mycket av våran strategi byggde vi på timing. Ett enkelt exempel var att vi upptäckte, för att vi fiskar i ett stort flodsystem och som var kopplat till havet, och där var det en damm. Och de öppnade och stängde den där dammen ibland, så de släppte in havsvatten. Och när de öppnade så blev det en högre genomströmning i floden. Och då hittade vi en djuphåla mitt i floden och lärde oss att när de öppnar dammen där uppe och vattnet trycker fortare genom den här djuphålan, för där stod det massor med gös, då var det jätteenkelt, gösarna blev som galna, det var jätteenkelt att fånga stora fina tävlingsgösar i det hålet. Men när luckan var stängd och det inte kom något vatten, då var det halvt omöjligt att få de här gösarna att hugga, för de satt väl också typ och väntade på det här, de hade lärt sig det. Så de satt och väntade på den här öppningen, så blev de aktiva. Så då körde vi våran timing att nu under tävlingen, nu öppnar de luckorna, nu drar vi dit och fångar våra 3 gösar, och då gick det oftast väldigt fort. En annan timing vi fiskade på där som var däremot väldigt svår var att vi upptäckte också att på kanterna i det här flodsystemet så var det sådana här stora grunda gräsflak, och några gånger per dag så kom det in stora flock med väldigt fin och stor abborre som stod annars när de var inaktiva, stod de på djupet utanför och var väldigt svåra att få. Det gick fortfarande att jigga på dem och så här, och fiska med djupgående wobblers, men de var väldigt svåra att få. Men när de gick upp på gräsflakerna, då var de väldigt aggressiva, enkla att fånga. Så vi försökte ju att tajma rätt, att när vi trodde att abborrarna skulle vara uppe på det här gräsflaket och jaga, då skulle vi vara där och fiska. Och för att annars så var det, timingen var sådär att när de inte gjorde det var de för svåra att fånga, så då sket vi abborren under tiden och fiskade gädda och gös. Så det är liksom timing. Fönster, fiskflytt, det betyder ju liksom, det är massa olika saker. Till exempel på våren så kan du lära dig att vid en viss vattentemperatur i ditt vatten så rör sig gäddan in för lek. Och vid viss vattentemperatur så rör sig braxen in och mörten in och sådär. Så då har du en fiskflytt, och det här triggar ju många gånger rovfiskarna. Att när mörten börjar trycka in i det här grunda, då står de ju där på gräskanterna, gäddorna, och bara glufsar i sig dem. Ursäkta, dricker lite. Fiskflytt kan också vara i strömmande vatten. Du har till exempel massa löja eller mört som står på någon sel och hänger, gör ingenting hela dagarna. Sen på kvällen till exempel så går de upp på grundare strömkanter, och så ser du dem börja vaka där, och då triggas ju ofta rovfisken av det, och det blir liksom, du kan se abborrjakt och du fångar gäddor och sådär. Så var uppmärksam under rek liksom, vart sker de här fiskflytterna, vart har du timingarna som du kan utnyttja för att vara på rätt plats vid rätt tillfälle. Stråk, det här är lite med överkurs, men jag tar med det i alla fall för att det är någonting jag försöker tänka på. Inte i alla typer av vatten. Det är lite svårt att generalisera, men säg till exempel en grund, näringsrik, vegetationsrik sjö. Då tänker jag inte så mycket på stråk, för då är de utspridda där. Medans om vi tar en kargare, djupare sjö med mycket pelagialer och grynnor och sådär, så försöker jag tänka på det här med stråk. Och ja, hur ska man kunna ta det som exempel då? Får se om vi kan hitta någonting vettigt här. Säg att vi har bestämt oss för att fiska det här området här. Finns det något bättre exempel? Vi tar här då. För här har vi 360 grader, händer det någonting. Vi har en djuphölja här som förmodligen håller massa betesfisk och rovfisk. Och ställen som kan vara heta i sådana här åsar med kanter. Här är kuperade botten. Här har vi en stor grundplatå, så de här kanterna kan vara heta. Och de här kanterna kan vara heta här nere. Så det här finns det väldigt mycket ställen som kan vara heta. Och till skillnad från grunda vikar till exempel, ja men säg fisken här inne om det skulle nu finnas gräs här, då kanske de står liksom mer och lurpassar. Men de här fiskarna är ju väldigt mobila och rör sig. Så till exempel en vind som kommer från sydväst och går mot nordöst, trycker massa vind upp på den här platån, då kanske fisken är här.
Medan när vinden vänder och kanske fiskarna är där och där. Och en sydöstlig vind och kanske fisken är här. Så fisken rör sig, och precis som vi är ute och jagar gäddan och letar efter gäddan, så är de också ute och letar mat. Så när vindarna vänder och strömmarna vänder och påverkar det här och näringen och småfisken, så rör sig småfisken och gäddan efter. Och då försöker jag ta hänsyn till när gäddan blir hungrig, så att den lever någonstans här ute och han hittar ingen lättfångad mat här i pelagialen, så kanske han rör sig in mot de här grundare kanterna överallt här. Då har de ju stråk. De simmar ju inte hur som helst kors och tvärs på måfå, utan de har ju också lärt sig det här. De vet ju vart de ska hitta mat. Så med stråk menar transportsträckor. Vart går gäddan och söker av och patrullerar? Här är till exempel ett stråk. Här är ett stråk. Men det här är egentligen inte svårare än att du står och driftar och kastar och kanter. Det kan vi allihopa. Men säg till exempel det pelagiala fisket, så att vinden vänder och gäddorna har stått här. Och nu blir det mest troligt att de står här. Då finns det liksom sådana här stråk som du kan stå och fiska på flyttande fisk. Här uppifrån till exempel kommer det vatten för att här är en annan sjö. Och så kommer det genomströmming här och rinner ut i den här sjön. Så här kommer det strömmar som påverkar sjön och så vindar och så vidare. Så liksom fiskstråk är någonting att ta hänsyn till, och det är ganska svårt men väldigt häftigt när man lyckas, och ytterligare ett vapen att lägga i arsenalen. Och lite kuriosa, en bra berättelse om att fiska stråk, så var det när jag var på Lac Le Mans i Schweiz och fick fiska med Alban Chonier. Det är hans hemmavatten, han kan den där utan och innan, väldigt duktig fiskare och fångar mycket stora gäddor. Då det är en glaciärsjö, eller det är en sån här spricksjö som ligger uppe i Alperna, så den är helt V-formad så här. Det är väl någon stor sten som har slipat ner den en gång i tiden. Den är hur djup som helst. Jag tror maxdjupet 350 meter och den är typ V-formad. Så ingenstans finns det egentligen någon grundfiske kan man säga, och inga grynnor och sådär. Så på ett ställe stod vi verkligen mitt ute i det blå och fiska. Och där förstod inte jag heller så här, varför är vi just här. Jag kunde inte begripa. För många andra spots vi fiskade med honom så förstod jag varför. Till exempel var vi 200 meter utanför en udde. Då förstod jag att men här blir det ju lite strömmar. Men där var vi fiskade då förstod jag inte. Och då förklarade Alban att det här var en transportsträcka för gäddorna. Han pekade att ungefär 1 kilometer bort in mot land så rann det ut en stor å eller en älv eller någonting. Som skapar ju strömmar och sådär. Och så pekar han att bakom oss ganska långt bort så gick det ut en lång udde och strömmen passerade där. Och då sa han att då blir det ju stora genomströmmingar där ute. Och beroende på hur bytesfisken och väder och förhållanden förändras där så jagar gäddan på de här områdena. Och när de flyttar områden så simmar de efter de här strömkanterna där. Och då stod vi där och kastade och vi fick faktiskt, jag tror vi fick 4 eller 5 gäddor bara där, och det var väldigt, väldigt, väldigt häftigt. Så det är någonting att ta hänsyn till, men det är lite överkurs. Sen tänker jag på under ekfiske syresättningen. Ett enkelt exempel på det här, om du fiskar en älv och det blir extrem lågvatten och du vid sidan av huvudfåran har en stor vik och den blir typ stillastående. Ja, det blir syrefattigt där, och framförallt i varmt vatten på somrarna gäller det här. Då vet jag att det där är förmodligen ohett. Till och med bytesfiskarna brukar ju dra därifrån. Så syresättningen är för mig otroligt viktig och någonting jag tänker på mycket. Och syre, det kommer av bland annat strömmar. Strömmar samlar upp mat, men syresätter också vattnet för att det rör på sig. Så då söker sig många fiskar dit. Och tar man som ett exempel som ska vara lite lättare att förstå, så är det om du fiskar en strömmande vatten som en å eller en älv, när det på sommaren kan bli över 20 grader varmt, så kommer många gånger rovfiskarna att gå in nästan som öringar i de mest strömmande partierna. När det rör sig med så står de bakom en sten, och det tror jag mycket med syresättning att göra. Vi vet ju själva när det är extremt varmt ute och så stillastående luft, det ligger nästan lite oväder i luften, så är man får ont i huvudet, man blir matt och trött och man har inte riktigt så här ork, utan då ställer vi oss någonstans gärna där det brisar lite och sådär, blir lite klarare i luften, vi blir piggare, orkar mer. Så syresättningen är någonting att ta hänsyn till.
i både älv och sjö då. Vattennivå framförallt i rinnande vatten och i havet. Ebb och flod, havet höjs och sänks, så blir områden heta och oheta och skapat dessutom strömmar medan det pågår. Så det är också någonting jag alltid tar hänsyn till så fort jag är ute och räkfiskar och sen under genomförandet, att jag tittar alltid otroligt mycket på vattennivån. I sjöar kanske inte lika mycket, men säg i älv och i havet så tar jag mycket hänsyn till det. För det påverkar väldigt mycket min val av strategi. Och när man har fiskat vatten länge så börjar man lära sig att okej, vid högvatten så är det bra, eller vissa områden är bra, och vid lågvatten så är det andra områden som är bra. Val av utrustning, då börjar det liksom bli dags att nu vet vi ungefär hur det ser ut, hur vi kommer vilja fiska ungefär, vi har börjat lärt oss lite, så vad är det då, hur ska vi fånga fisken? Färger på beten, säg till exempel att jag ska fiska i ärtsoppa någonstans, kanske jag väljer kontrastfärger. Fiskar jag extremt klarvatten, kanske jag väljer naturtrogna som Smelt on the Beach-färgen som jag gillar och kör mycket sånt. Så jag börjar liksom bygga en beteslåda för det här vattnet då. Silhuett och ljud, med det menar jag att du tar hänsyn till att pelagialt fiske med stora bytesfiskar, då fokuserar på väldigt stora beten som bygger en bra silhuett underifrån, för det vet jag av rutin att det är framgångsrecept i den här typen av vatten. Ursäkta, dricker lite. Med ljud tror jag att det behövs rasselkammare, tror jag att det behövs använda spinnare, spinnerbaits och så vidare för extra attraktion och sådär. Så här väljer jag färger, typen av beten och sådär baserat på hur jag tror jag ska lyckas och hur jag ska fiska i det här vattnet. Det här kanske ser lite kul ut. Spinn versus haspel, kastlängder. Det är väldigt populärt att fiska spinn och de flesta gör det absolut mest, och vissa fiskar bara spinn till varje pris. Men för mig, när jag ska ut och fiska ett vatten så är det faktiskt en fråga som jag tänker på. Är det till exempel för mig, säg att vi ska köra mobilt fiske med running and gunning, och vi ska drifta en gräskant och köra jerkbaits och spinnerbaits, behöver inte göra så långa kast, då kanske jag kör spinn. Men kör vi running and gunning över ett stort flak där det är inte bara en gräskant utan det är ett enormt flak, hur stort som helst i de stora vattnena, då prioriterar jag väldigt långa kast. Då vill jag kasta så långt som möjligt och täcka så mycket vatten som möjligt. Då kanske jag väljer haspel. Samma om jag kör pelagialt fiske och bottenstuds och sådär på väldigt djupt vatten, då kanske jag också väljer haspel för att kasta 10-20 meter längre, för att då vill jag ha de här kastlängderna. Och framförallt har jag märkt att om jag ska fiska pelagialt med djupgående wobblers, säg till exempel jag använder väldigt mycket en som heter Rapala CD Magnum 22, som simmar på kanske ner mot 4-5 meter, och när betet landar här så vevar du ner han här är han vid 4-5 meter, då har du kanske vevat redan 10 meter och kastlängden. Sen när du börjar närma dig båten så kommer han upp. Så kastar du kort, då hinner han knappt ner så här till sitt maxdjup. Men kastar haspel och kastar mycket längre så kanske den hinner hålla sig där ett tag innan han kommer upp. Så det tar jag faktiskt i hänsyn till. Vad är det för vatten jag ska fiska? Spinn eller haspel? Lika om jag vet att det är enorma vindar den här dagen och sidovindar och sådär, kanske jag väljer haspel. Och sen när jag fiskar abborre och jigga abborre så använder jag väldigt, väldigt mycket haspel. Just för enkelhet i vindar och längre kastlängder. Väl ute på vattnet och val av utrustning, så skapa kartor, markera objekt. Det handlar väl mest om ekolod. Har man moderna fina ekolod så spelar man in egna kartor om det inte finns. Eller så spelar man ändå in egna kartor fast det finns befintliga, för att du vill ha vissa områden mer detaljerat. Och när jag skapar kartor över en sjö, när jag var yngre eller när jag skaffade första de här loderna, så ville jag vara 100% i all in killen. Nu ska jag göra det bästa jag någonsin kan. Jag ska bryta ner den här sjön i molekyler. Och jag la ner otroligt mycket tid på att göra exakta kartor över hela sjön.
Men det tar otroligt mycket tid och det är bortkastat. Det jag rekommenderar att göra, som jag själv gör idag, att de områdena jag har valt att fiska, där jag kommer att nöta mycket, de tar jag tar en ledig dag. Jag skiter och fiskar, jag offrar lite tid. De zigzackar jag väldigt tätt och noggrant, så jag får en noggrann karta över de områdena. Men det kanske är 5-10% av sjöns yta som jag fiskar på. Resten kanske jag struntar i att loda, eller så har jag bara inspelningen alltid igång, att när den transporterar mig där så börjar jag få en någorlunda karta där jag vet ungefär hur det ser ut här och där, och då kan det hända att man hittar lite nya områden. Men skapa kartor över de områdena, detaljerade kartor över de områdena som du tänker fiska, och markera objekt. Med det menar jag, som jag är personligen, så använder jag plotten väldigt mycket och lägger in symboler hela tiden medan jag är ute och fiskar. Varje grynna jag hittar som inte finns med på någon karta eller inte är lätt att hitta, inte syns, markera med en symbol. När jag har fått en stor gädda någonstans så markerar kanske det med en grön fisk. När jag hittar mycket betesfisk i ett område kanske jag markerar det med en vit fisk. När jag hittar nedfallna gammal timmer någonstans i en hög så markerar jag med en annan symbol. Jag markerar vart gräskanter börjar och vart de slutar, så nästa gång jag kommer dit och vill fiska gräskanten så kan jag köra båt fort hela vägen fram, och så börjar jag fiska på precis rätt avstånd. Jag markerar nedfallna ekor och jag gör mycket markeringar överallt. Säg till exempel att jag är ute och fiskar abborre, så upptäcker jag att oj jäklar vad det hugger bra idag på storsten som ligger på 4-5 meters djup. Då kan jag titta på min plott där över den sjön att jag har ytterligare 3 ställen i sjön där jag har storsten på det här djupet, och då åker jag och duplicerar taktiken och provar där. Så jag markerar egentligen allt av intresse, strömmar, allt möjligt. Har man inte de här loderna så är det såklart svårt. Det du kan göra med att markera objekt är ju det här klassiska, att försök lära dig att säga att du hittar en stengrynna, ta några landmärken, att det är ungefär 100 meter utanför udden i linje mot den här masten på andra sidan sjön eller något sånt där. Och skapa kartor kan du ju såklart inte göra, men det fanns förut i alla fall. Jag är osäker på om det finns idag, men jag kan tipsa om att jag tror att det är Fishbrain appen. Om du skapar en premiumanvändare där så får du tillgång till Lowrans social map till din telefon som en så här overlay-karta. Och har du då den här premiumanvändaren så kan du ha djupkartan från social map på din telefon, och med hjälp av telefonens GPS så ser du var du befinner dig på den här djupkartan. Så du kan inte skapa kartor på det här viset, men du kan använda det lite som en plotter. Val av metod och taktik då. Hur ska vi fiska den här? Rutin, tid på vattnet. Kanske låter lite konstigt till en början så här. Men val av metod och taktik gör man ju av rutin. Att nu vet vi vad det är för typ av sjö. Hur sjön fungerar. Vad är det de mest troligt äter? Vart är de mest troligt befinner sig? Vart finns strömmarna? Kommer vi pannbena? Timing? Alltihopa det här. Det gör ju rutinen av den informationen gör ju att vi vet sedan tidigare i livet att okej, den här typen av vatten så väljer jag metoden pelagiskt pannbensfiske utanför en djupbrant till ett grundflak, och jag kommer pannbena där med stora gummibeten med tunga skallar som jag vevar långsamt över botten, för att det är sen höst och det är en kall dag, temperaturen har sjunkit, det är vindstilla, jag vet att fisken förmodligen är slö och sådär, så då har jag valt min metod. Eller så väljer jag min taktik av att nu vet jag att fisken är aktiv och hungrig, och vi behöver inte nöta på dem, vi ska hitta de aktiva fiskarna, det är en grundsjö, vi kommer fiska i gräset, vi kommer vara väldigt mobila. Då väljer jag taktiken att röra mig snabbt, drifta snabbt, göra långa kast med haspelspö, fiska lättfiskade jerkbaits och så vidare. Uppmärksam, mönster, byten.
det här är ju, allt det här är, påverkar ju valet av strategi. För när du väl är där ute och gjort allt förarbete så är det kommer leda dig närmare sanningen ute på vattnet, men du ska hela tiden vara uppmärksam också och våga bryta din plan. Och det är ju egentligen att du kan ju mitt under, du är uppmärksam på någonting, gör att du mitt under passet väljer att byta metod. Du väljer att istället för att fiska med 50 gram skalle bottennära på 12 meter, så upptäcker du att de var mer aktiva än vad du trodde. Du ser på lodet att betesfisken befinner sig mellan 2 och 5 meter och du sett några stora ekon strax under dem. Då ändrar du din taktik till att ta en 20 gram skalle och fiska betet 2-3 meter under ytan. Vad kan du se för mönster? Ser du hela tiden att det är ingenting som hugger grundare än 8 meter? Eller ser du att varje gång på kvällen så går de in grund och så vidare? Det påverkar val av metod och taktik. Och byten. Ser du att de verkar föredra de mindre gäddorna äter löjorna som står i strömkanten där. Och så har du lärt dig till exempel att men längre bort så har du en vik som blir full i storbrax och där får du alltid de här 110 plus gäddorna. Det är också val av metod och taktik med syftet, vad är det jag behöver fånga? Är det en tävling, du behöver fylla pappret, då kanske du väljer taktiken att fiska på de här mindre gäddorna i löjstimmen för att de är lättare att fånga och de är fler. Ligger du bra till eller vill pannbena privat efter den stora gäddan, så väljer du taktiken att pannbensfiska med stora beten, bland braxtimmen, ute på det där vart de nu är. Vad är stabilt och vad ändras? Här har vi också när man börjar få lite rutin på vattnet, och egentligen från allra första passerna så försöker man alltid vara uppmärksam på vissa saker i vattnen är stabila. Vissa fläckar lär du dig att de håller alltid fisk. Vissa vatten så lär du dig att på kvällen går löjan alltid upp och vakar där. Vissa saker sker om och om igen. Då har du liksom sån här, då har du fakta på saker du vet som du alltid kan bygga på. Och så har du saker som ändras. De ändras från årstid till årstid, de ändras från dag till dag eller till och med mitt under dagen. Var uppmärksam på de här sakerna, var beredd att ändra din taktik beroende på vad som ändras. Ser du liksom att de här säg till exempel att du har sett massa stora gäddor i pelagialen under betesstimmorna och haft bra fiske halva dagen pelagialt, och så ser du helt plötsligt att stimmen är kvar men du ser inga gäddor kvar där och du får inga fiskar. Någonting har ändrats. Du måste justera din taktik. Och i slutändan när vi har gjort allt det här så börjar vi få en rätt så bra hum om hur det här vattnet, vi har brytit ner det här vattnet. Vi har lärt oss vart de olika fiskarna är. Vart är mellangäddan, vart är storgäddan, vart är de små gäddorna, vad äter de, vilka årstider, tider på dygnet, vilka beten, djup, hastighet, ska pannbena röra med och så vidare. Då är vi toppen av pyramiden när själva genomförandet lyckas. Det handlar om att du ska vara på rätt plats, vid rätt tid, fiska med rätt metod och rätt beten såklart. Så ungefär så här är det jag gör när jag fiskar ett vatten. Den här pyramiden, tankegången av den här pyramiden, hur jag bygger upp det för att narrow down hur jag i slutändan ska fiska, det går till ungefär så här, och jag försökte göra det lite mer lättförståeligt. Det är inte lätt att förstå. Har man inte fiskat så länge så är det vissa av de här punkterna väldigt krångliga, och sen är det också att fiske är otroligt komplext. Även om jag skrev en bok med 40 000 sidor så skulle jag aldrig kunna få med alla parametrar som spelar in, men här har jag försökt att göra en övergripande planering för ett vatten. Och när vi fiskar sjöax i pikefight och perchfight så är det ju egentligen det här vi gör när vi bygger planen, bara att tiden är väldigt, väldigt knapp. Det är svårt för att sent kvällen innan får vi reda på vad det är för vatten, och man vet ingenting om den, och många gånger så hittar du ingenting heller om du googlar den. Så då försöker vi med hjälp av kartor, satellitbilder, djupkartor ta reda på vad är det för typ av sjö och så vidare. Vi gör hela det här jobbet och försöker börja bryta ner sjön. Sen är det dags för tävling, då får vi räkfiske, eller räkfiske är inte, vi får räka 45 minuter på morgon innan vi får börja fiska.
Så man ligger sömnlös där under natten och tänker på alla de här platserna. Vad vill man åka och titta på under rek? Man har sett ut ett antal fläckar, vad man vill titta på, vart man tror är hett och så vidare. Och så under rek så försöker vi titta där och så försöker vi välja platserna vi ska fiska, med vilken utrustning, vilken metod och taktik. Och så tänker vi väldigt mycket hela tiden på att vara uppmärksam och vad som ändras för att förhoppningsvis under dagen vara på rätt plats. Någon gång under dagen vara på rätt plats. Rätt tid är svårt under en sån där tävling, men att använda rätt metod och förhoppningsvis lyckas då. Så prova gärna det här. Det kanske verkar överseriöst, väldigt tråkigt och så vidare, men sanningen är att jag tycker personligen att det här jobbet är väldigt kul att göra. Det är väldigt, väldigt lärorikt också, och desto fler gånger du har gått igenom de här tankegångarna i ditt liv, du kan göra samma pyramid 10 gånger, 20 gånger, 100 gånger på samma vatten och hitta mer och mer och mer och lära dig mer och mer och mer. Och desto fler vatten du har gjort det här och nått hit att du lyckas, du har brutit ner sjön, du förstår sjön nu, desto mer har du med dig i livet, desto vassare kommer du bli hela tiden. Så ja, det här avsnittet, den här videon är riktat med till nördarna där ute som vill veta mer, som är hungriga, lära sig mer. För vardagsfiskaren är det här säkert lite för tungt och lite för mycket, men jag vill försöka. Jag tycker själv att sånt här är väldigt intressant och roligt att göra videos kring sånt här, istället för bara prata om det här mest grundläggande alltid. Så lämna gärna lite feedback och kommentarer. Jag vet att det här varit otroligt långt, men var det här intressant? Vill ni se mer sånt här i framtiden? Vill ni veta mer kring sånt här? Låt mig gärna veta det. Var det bara för långt eller för mycket eller någonting saknades? Skriv gärna en kommentar så tar jag med det i framtiden. Tar jag med mig all feedback. För tanken är att jag ska börja göra lite mer videos för att det är så många som efterfrågar det. Och det tackar jag för. Det är väldigt kul att ni gör det. Så min tanke har varit att jag ska till exempel i den här pyramiden nu göra individuella videoavsnitt om olika bitar i tårtan här då. Till exempel kan vi göra en video satellitbilder och djupkartor, att jag gör en video där vi sitter och tittar på djupkartor och satellitbilder så här, och hur jag tänker. Då går jag igenom, vi tar en sjö liksom, hur jag tänker, hur börjar jag bryta ner den, vart börjar jag kolla och leta liksom, hur kommer jag till slut till att okej, jag vill fiska precis där till exempel. Och färger kan vi göra en video om, timing, vi kan prata mer om stråk i någon video, årstider, byten, kräftor, liksom försöka göra en serie här. Och tycker ni bara att det är intressant så kör vi på det, och så tacka för den här gången. Får se hur många av er som orkar sett hela videon. Skitfisk allihopa.